Då har vi Måns Landgren här. 13 år. Tränat för första gången med A-laget här. Kan du, hur tyckte du det kändes? Det kändes bra. Jag tog rätt så många skott. Ja. Och det var kul. De är mycket bra här. Ja. Bra fart och roligt att träna. Ja. Du är målvakt och du tog några fina skott här, både på skottövningarna och på spelet här. Mm. Är det stor skillnad mot de du brukar spela med? Ja, det är ganska stor skillnad. Det går mycket fortare och ni skjuter rätt så mycket hårdare och bättre. Men det gick. Ja. Vad roligt. Drömmen är att stå i A-laget i EFF eller? Ja, och eller så ännu högre. Ja. Har du något favoritlag? Ja, Chelsea. Chelsea. Mm. Då hoppas vi att se dig på Stamford Bridge om några år. Tack så mycket. Tack, hej. Hej.